Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Brawls. Vi ska idag fortsätta med våra karaktärer och nu har jag spelat off-cam. Jag har fixat både den silvriga demonen och den guldiga demonen. Jag tänkte att vi ska köra olika demoner idag. Så vi börjar med, rakt av med min demon som jag döpte till någonting. Fantastic Demon. Jag döpte den till Fantastic Demon. Och vad är det mer som har hänt? Jo, det höll på att glömma. Jag har låst upp alla Jurassic World Brady's skills. Vi kan snabbt kika på det, kanske, om vi orkar, jag vet det. Jag har låst upp det. Jag har låst upp det i alla fall, så det är nice. Jag har fått gjort alla saker 100 gånger. Det tar jättelång tid. Free for all brawl blev det. Det blir trevligt. Mycket roligt. Så, jag är taggad. Jag är fokuserad. Let's go. I will brawl. Free for all. Free for brawl. Ja, så är det faktiskt. Jag har bytt också till... Jag har bytt team. Så nu kör vi klassiska Niago-teamet. Jag tror att det kan bli bra. Jag är player 6. Let's go. Smiska på dig. Nej, du försökte dodgea mig, din rackare. Jag tror jag håller mig här uppe lite grann. Och så du där uppe verkar vilja... Nej. Så fick han den. Inte jag. Nu fick jag den här hästen. Horse. I got the horse. Men jag... Aj. Kom igen. Nej, det gick inte. Jag vet inte riktigt vad jag gjorde där. Jag tappade fokus. Jag tappade total fokus. Jag såg inte skogen för alla träd och allting annat och vattnat. Nu är jag hästen igen. Jag tar hästar på här. Det är klart att man ska hästa på. Vad annars? Så där, bort med dem. Nej, nu åkte han. Nu åkte jag ner. Jag dog. Jag dogade. Men alltså, det som är nackdelen med det här är att det är så otroligt hetsigt. Den där rackaren har inte dött en enda gång och den har allt liv kvar. Det finns inte en chans i hela världsrymden att den inte har tagit skada från någon. Det finns inte en chans i luring. Nu. Du ska inte komma hit. Nej. Hur länge det som tar mig? Alltså jag tror att det är någonstans de här Ninjago-vapnena. För de typ som är hammarna som man har. Jag tror att den är riktigt, riktigt bra. Alltså rejält lång räckvidd. Och sen så kan det vara i och för sig, alltså, har man skills så går det bra. Nu åkte han på smisk där. Den där cowboy tänkte jag säga. Den där mexikanska tacotryckaren. Hur ska det gå för dem här? Det var nästan lite spännande. Ska det bli en taco-vinst eller ska det bli en ninjago-vinst? Karate eller taco? Det är bara välja. Karate or taco? Jag tror nästan... jag skulle nog säga... Vi hoppas på tacon. Kom igen, taco. Taco. Burrito. Kom igen. Du har ju en gitarr. Det är bara slå i pallet med gitarren. Fixa den nu. Kom igen, taco. Come on, taco. You can do it. Nej. Den där... Ninjago snubben var ju bättre. Helt klart. Ja, det där råkar vi inte kolla på. Vi lämnar det. Vi lämnar det. Så, men det är den för... New champion has appeared. Okej. Okay. Vad är det här? Någon med pompoms kanske? Någon cheerleader tror jag. Det här är en cheerleader. Jag vet inte. Nice att det kommer en ny champion nu. Fram. Fram med champion bara. Den nya. Är det nya? Det är inte pompoms. Nice. Ah, det är Energy nya. Noise. Den ska vi fixa. Då måste vi spela med Energy nya. Jag hade tänkt att vi skulle spela... Alltså varje match skulle vara en ny demon. Jag måste nästan ändå göra det. Alltså jag hade tänkt att vi skulle ta en till demon åtminstone. Nu har vi haft den här silverblåa demonen. Fantastic Demon. Och då tänker jag att då gör vi så här och då byter vi till den här och så ska vi ta en, vi ska ta ett annat ansikte. Vi ska ta den här. Nej, så ska vi ta
Den här kanske. Ja, den, blir den där bra? Nej. No. Jag vet inte riktigt. Ska vi ta silverhåret igen? Nej. Vi tar den där. Vi tar typ Cyberdemon eller någonting sånt. Ska det här vara en Cyberdemon? Ja, det tror jag. Jag tror att det här blir Cyberdemon. Kan den heta Cyberdemon? Ta den där. Men sen måste vi byta vapen. Vapen måste vi byta. Det här går inte. Vi vill ha den där. Och en Prime Dagger. Ja. Nej. Alltså jag tror vi struntar i Chalice. Jag tar den där. Den där. Inte för att den är jättebra. Jag tror inte att den är jättebra. Den där biken tar vi. Och sen så tar vi. Vi kan ta. Jag vet inte. Vi behåller Blue faktiskt. Blue var bra. Men det kanske viktigaste är när man vinner. Vad gör vi då? Jo, då tar vi den här. Selfie time. No. Vi måste ändra. Fantastic Team. Ridiculous Spirit. Mercenary Minion Player. Bad. Baddy. Character Clone Player. Character Spy. Brawler. Clone. Hunter. Spirit. Jag vet inte. Spirit. Wild Spirit. Wild Spirit. Kanske inte riktigt vad jag hade tänkt mig ursprungligen. Men det får bli så. Det får bli så. Jag säger inte emot. Jag håller med. Så. Men då tänker jag efter den här matchen. Och jag tror att vi tar där. Nyaga Prime Empire. Alltså. Prime Empire är väldigt populär. Nyaga Seabound är också väldigt populär. Och Jurassic World är väldigt populär. Och det har att göra med för att man kan liksom få ta kontroll över en annan entitet. Så det är faktiskt riktigt nice. Det är riktigt, riktigt nice. Men det blir som nästan lite enformigt. För att så fort de banorna kommer, då är det som att folk bara, åh, det där ska jag spela. Jag vill vara en mecha-robot. Eller jag vill vara en dinosaurie. Eller en T-Rex. Eller jag vill vara en vattensak. Vattenrutschkana vill jag vara. Jag vill vara en vattenrutschkana. Men det här är nice, för om jag är riktigt, riktigt snabb nu, jag tror att de andra kommer vara snabba också, men om jag är riktigt, riktigt snabb, då kan jag lyckas norpa den här mecha-roboten. Nej, det är ju alla mot alla. Okej. Jag missade det. Ja, då tar jag tillbaka allt jag sa. För det här... Wow! Vad håller jag på med? Jag trodde att det fanns en till nivå där nere, men det gjorde det inte. Det blev en gris! Nej, men det är inte bacon! Låt mig vara! Jag är bacon! Alltså, det här är som en ganska dålig attack egentligen. Alltså, men jag ska vara helt ärlig, så är det en ganska dålig attack. Nej, den där tycker jag inte om. Den tar jätteont. Jag dog. Cold Legacy. Ja. Nu har jag varit snärjd. Kärleken tog dig. Nej, men det här var ju inte bra. Det var ju maneter. Ja, jag fick dem där. De fick mig. Eller någon fick mig. Men jag fick någon i alla fall. Det här går inte bra. Inte till min fördel om vi säger så. Jag hade som trott att jag skulle lyckas med någonting där. Men ska vi ta en pizza time? Jag tror vi tar en pizza time. Och så tar vi den här. Och så åker vi upp hit. Och så tar vi... Nej. Där tar vi... Jag fick en till sån där. Jag tycker inte om den här skateboardsen eller hoverboards eller vad man vill kalla det. Space surfboard. Kalla den vad du vill. Men den är inte bra. Den är inte jättedålig heller, men den är inte bra. Ja, den tar jag. Nej. Vet du vad? Smaka på den här. Nej. Okej. Okay. Den tar jag. Och så tar vi blue. Och så tar vi den där. Det hade kunnat gå. Jag måste hålla mig borta. Det är lite dangerous här. Oh my god, jag åker på så mycket stryk. Jag är på fjärde plats igen. Det här är inte bra. Vi kör den här. Bonk. Nej, du skulle hoppa av den. Varför hoppar du av den så sent för? Vad håller du på med? Wild Spirit. Han har noll kontroll. Vi skulle benämnt en No Control Spirit. No Control Spirit. Den där tar vi. Nu, hästen åker på en smuckaboll. Du åker på en smuckaboll. Alla åker på en smuckaboll. Nej, jag åkte på den.
tänkte liksom att jag skulle kunna lösa det här, men det gick åt skogen. Det gick verkligen åt skogen. Det här var inte en bra karaktär. Det sitter bara i karaktären. Det sitter inte att jag liksom inte gör det jag ska göra. Så, skickar iväg Blue. Helt fel håll. Skickar iväg den här. Och så tar vi och skickar iväg den här. Alltså, ibland så hoppar han av direkt och ibland så hoppar han inte av. Det är liksom väldigt okonsekvent. Det är inte konsekvent alls. Hej, defeat. Det blev defeat. Jag kan åtminstone sluta. Nej, jag hann inte sluta. Ja, det var den som vann. Jag var en poäng bakom, tror jag. Just blev jag nummer 2. Fick jag bli? Ja, jag blev nummer 2. Jag blev second best brawler. Ja, det är som det är. Men nu måste vi nästan ta och kolla lite grann vad nya har för någonting. Vi ska hoppa bort från den här. Vi ska ta och gå och snickesnoka. Och så egentligen så skulle jag nästan vilja bygga ytterligare en demon. Jag skulle vilja bygga en till demon. Mm. Vi gör så här. Wild Spirit. Ska vi göra... Nej, man kan inte göra en korv. En korvplutt. Mm. Skulle man kunna göra så här? Man tar... Jag tycker att den här var ju ändå lite cool. Green Demon. Green Demon var ändå nice. Vi tar Green Demon. Och så tar vi det silverhåret. Och så tar vi den här. Och så tar vi... Nej, då funkar inte det. Åh, gud. Gudars. Vart hade vi där? Så. Jag får... Men jag borde nästan få kunna ha en cape i alla fall. En cape kan jag väl ha. Jajamensan, det går jättebra. Jättebra. Tar vi den och så tar vi den här. Och så tar vi... Vi tar den där då. Det här ser jag ändå lite... Nej. Inte den. Jag har som en annan tanke. Vi tar den där. Vi har haft den här förut, men det får bli igen. Vart var den? Där. Det här känns ändå lite så här super skurkaktigt. Det gör det faktiskt. Vi måste ha ett nytt vapen. Vi måste ha ett nytt vapen. Och då tänker jag... Ska vi ha den här? Nej. Vi ska ha den. Den där. Så. Det där. Laser sword. Det här blir bra. Nu tar vi byta bort den här. Vi tar en tranquilizer gun. Jag tycker ändå att den är ganska nice. Och så, jag gillar faktiskt motorcykeln. Förutsatt att det är rätt bana. Och Blue gillar jag också. Jag tycker att vi tar den här. Jag har aldrig haft tur med den. Det har alltid gått åt skogen. Vi tar den där. Vi tar Blue. Men vi ska inte ha en selfie mode. Fast vi har i och för sig inte vunnit en match. Så vi får använda selfie mode. Så vi måste ha kvar selfie mode. Det är väldigt viktigt för mig. Det är väldigt viktigt för mig. Excellent Demon. Och vi ska heta... Demonic Demon. Nej, vänta. Demonic Demon. Nej, ej. Lugn. Ja, vi är en demonisk demon. Det är vi. Alltså, det är inte jag som sätter reglerna. Okej. Okay. Don't shoot the messenger. Brawl. Let's go. Vi är en demonisk demon. Vad? Okej. Okay. De har redan tagit den där. Video. Vi väljer den. Det är ju en capture point. Jag skulle ändå vilja ha Black... Nej, jag byter till Blacktron. Jag vill köra Blacktron. Är någon med mig? Är någon med mig? Blacktron? Är det någon som är med mig? Blacktron? Blacktron? Någon? Någon? Nej, inte det. Ridiculous Brawler, Fiery Bones, Gally Dragon, Incredible Brawler, Incredible Champion, Marvelous Astronaut, Avatar Harumi och min Demonic Demon, vinnaren. Min motståndare har ett likadant svärd som mig. Det är lite... Vilken copycat. Vad tycker du om det? K-pop! Och Robo-hip-hop. Robo-hip-hop-karaktären skulle jag vilja ha. Det tycker jag ser riktigt awesome ut. Där tar jag... Fick en Trank Gun. Trank Gun! Så, och så tar vi Trank Gun igen. Där, och så tar vi den här. Brump! Vad är det för någonting? Det vet jag inte. Det är mycket fight här.
Det är jättelåg volym för mig. Det måste öka volymen. Jag vill höra. Nu är det på riktigt. Nu är det på riktigt. Det var ingen där. Jag skulle ha vänt mig om och smucka på dig. Du tog liv. Incredible Brawler tog en massa liv. Vi måste nu fixa det. Kom igen, vi måste fixa det. Jag känner inte att jag är på mitt A-game just nu. Nej, då tog du den. Din lille palsternacka. Nähä. Jag fick det i alla fall. Trank gun. Yes. Nej men. Jag fick en äckelpäckel i ansiktet. Scaled Dragon, du kastade en massa sjöstjärnor. Jag blir sjösjuk av det här. Lägg av. Nu är det. Boing! Alltså, är det jag mot alla eller? Är det jag mot alla? Okej, alla tog mig. Jag hade inte en chans. Alltså, vad håller mitt lag på med? Det är inget teamwork. Det här är inget teamwork. Bam! Alltså, det är inget teamwork. Vad håller ni på med? Lägg av. Sådär, tack. Kan vi hålla punkten nu? Nej, du gick jag ner. Vad håller jag på med? Men du, bananamannen. Banana guy. Det där är en ny skill, den har inte jag sett. Vad gör banana guy? Han bara banana sig. Sluta larva det. Alltså, vi åker på så mycket smisk. Nu har det godnatt i natten. De stod och hånade mig. De bara väntade. Det är fint. Ja, vi förtjänar att åka på smisk där. Då struntar vi det. Jesus Christ. Herregud. En av pumparna har ju träben. Ja, inte någon. Eller en från mitt team var med. Wow. Gud, så dåligt. Egentligen borde klippa bort det där. Herregud vad det gick kast. Men det gör jag inte. Här får man stå för sina missöden. Alltså att jag bara tagit med 2% på den här. Det är helt sjukt. Vi ska ta och välja nya. Men innan det så ska vi exit lobby. Och så måste vi kolla vad våra nya champion. Man ska kolla vad den nya champion har. Alltså den där Fist of Ice. De är coola. Där har vi... Ah, det är den här! Ah, okej. Okay. Den där var nice. Och den var nice. Och här har vi... någon form av dans. Okej, okay. Ja, whatever. Vi kör på den. Det blir bra. Nya är energy. Den väljer vi. Vi väljer den. Ja, men den kommer kunna väljas under en brawl. Så det, vi hoppar in i en brawl. Så att, kör sådär. Och sen så vill jag köra Ninjaga Legacy. Eftersom att vi är ju trots allt nya. Så att vi kör någonting som känns... Någonting som känns som hemma helt enkelt. Det är inte svårare än så. Det är det faktiskt inte. Jag ser att jag... Där nere till vänster så har vi ju... Slimeface och Demonface. De är ju typ likadana. Vilken fantasi jag hade. Jag hade noll fantasi. I normala fall så brukar jag ha en ganska bra fantasi och kunna hitta på ganska bra saker. Men den här gången, nej. Jag gjorde en rak copycat. Men det är det som det är. Det får vara så. Master Boo. Team Master Boo och Team Garbagemon. Om jag är jättesnabb nu så kanske jag hinner ta den här. Hej, vem är snabbast? Jo, det är jag. Det är jag som är snabbast. Alltså, ni förstår inte hur snabb jag är. Oh my god. Jag är så snabb. Jag tänker att jag låter de andra karaktärerna på mina medspelare få slå på någon av de här, men det är inte en chans, bubbar. Ni har inte en chans mot mig. Kom igen. Kom igen bara. Vad ska du göra, va? Ingenting. Gå och lägg dig.
Du också. Rapp, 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 rapp. Alltså, egentligen står jag... Jag står som att blotta mig här, men det gör ingenting. Kan vi... Brunk! Och... Brunk! Nej. Vem kommer få ta en massa selfies? Nej, jag kommer inte få ta selfies. Jag är ju inte den... Jag har inte valt den skillen. Ja, det här hade varit en perfekt match att kunna ta en massa selfies med. Nu slog jag dig till en sån här en ability, men det gör ingenting. Nu står vi här och väntar. Alltså, de har ingen chans. Det är som att skära smör med en varm kniv. Nu tappar jag. Okej. Nu kanske jag fick äta upp det där. Vi kör den här. Yes. Ja, jag har ändå gjort mycket, mycket mer skada på dig än vad du gjorde på mig. Så hör sen. Ska jag ta det med dig med mina fist bara? Japp, jag tror det. Jag tror jag gör det. Nej, jag lyckades inte. Jag måste ju verkligen få mina vänner och ta och smiska på den här rackaren. Kan vi försöka göra det? Jag behöver mer skills. Yes! Let's go! I'm back, baby! I'm back! Vad ser du nu, va? Ja, du gick ju och gömde dig, lille figis. Jag står här och bara tjocka på. Victory! Vad annars? I got it. Nej, men bra jobbat av hela laget. Bra jobbat av hela laget. Absolut. Det var inte så att... 5100! Jag har aldrig någonsin fått så mycket poäng. Det var inte så att jag bar upp laget, men... kul att alla var med. Wow, 5100. Det är mitt absoluta rekord. Sjukt nice. Cole Legacy. Ganska cool rustning då. Ändå nice. Och här fick vi använda... Ja, vi fick använda några saker. Champion Mastery. Hinner vi med? Vi hinner med en match till. Vi hinner med en match till med nya. Lätt att vi gör det. Och där tar vi Jurassic World. Den kommer... Det kommer... Nej, titta här. Västern. Vad är bäst när du får använda väst? Men det är ganska bra att vi får använda den, för då... Eller köra den här banan, för då har vi möjlighet att kunna använda massor med skills. Så jag tror att egentligen det nästan det jag ska göra, det är ju att jaga lådor. Eller jaga power-ups, ability-boxar och bara använda dem så fort jag får dem, egentligen. Det är nästan bättre, för då får man liksom komma till ett slut med det hela. Komma till ett slut. Jag vill ha slutet. Men de här Icy Fist eller Flaming... Det är Icy Fist. Det måste vara det. Alltså isnävar. Nävar av is. Det är väl de som jag får, va? När jag har fixat nya. Nya kläder. Jag syr i mina egna kläder. Det gör hon inte alls det. Vi använder den här. Ja, ah, kolla! Vilken... Fantastiskt. Nu får du stå där och skydda. Här hade vi... Vänta, den där kan vi åka i. Nähä. Kan jag åka den här? Får jag inte åka? Jo, det fick jag. Bam, bam. Nej! Jo, jag lyckades. Det där var oväntat. Det var någonting nytt. Det var kul. Jag tror att ni får försöka lösa det här nu. Jag är ute efter grejer här. Okej, jag står här en stund. Pam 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 pam. Den tar jag. Och den tar jag. Yes. Ah, den är sjukt snabb den här. Fists eller blöta nävar. Ska du ha en blöt näve eller? Ser du det, va? Blöta nävar. Det är min melodi där. Oj, oh, Jesus. Där jag skulle ha dragit mig därifrån. Cat costume girl. Såg inte alls ut som en cat costume. Det överhuvudtaget.
Lögnare, lögnhals. Oj, nej, nej, nej. Åh. Ja, det får bli den här. Ja, vi skickar åtminstone iväg. Nej, men kom du tillbaka, din lille plutt. Din lille fjant. Hur lyckades du få så mycket liv? Det vet jag inte. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Det där kan göra ont. Nej, nej, ah. Den. Och så tar vi den här. Nu, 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 nu. Nu är jag invisible. Invincible. Nej, jag var inte invincible. Jag trodde jag var odödlig när jag hade den där. Men det var jag faktiskt inte. Man lär sig så länge man lever. Hade det varit så att jag läst vad det var för någonting? Nej, nej, nej. Ja, men det var ingen här. Jag trodde du skulle snika. Nu kommer Lloyd. Lloyd. Eller Cat Costume Girl. Eller vad det nu var. Du ska åka på en propp. Det gör det faktiskt. Nu är 4 stycken här. Kom igen. Vi fixar det här. Victory. Exakt. What? Vem blev matchens spelare? Matchens nummer 1. Nu är det bara svart på skärmen. Vad? Åh, det blev jag. Det blev jag. Det blev jag. Alltså det är nästan... Det blev inte jag. Det ser ut som att det var jag. Ja, jag var i 400... 425 poäng ifrån. Ja, det var ju pinsamt. Det är jag som vinner. Så vann jag inte ens. Ja, det är som det är. Det är som det är. Jag fick Earth. Ooh! Den var nice. Den gillar jag. Jag gillar den faktiskt. Trevligt. Och sen har vi fått lite energy, nya upgrades. Trevligt. Men det här betyder att vi ska ta och avsluta denna video. Vi ska ta och fortsätta i nästa del. Och jag kommer spela lite off-cam. Ta och levela upp lite grann. För nu är det så här. Om vi tar och kollar collection. Börja få mer. Den här tycker jag är ganska cool. Men det är liksom... Jag gillar hjälmen. Och jag gillar axelplåtarna. Men vi kanske ska ta och byta ut karaktären. Byta ut Cole mot någonting annat kanske. Ja, men det tar vi nästa del, så missa inte det. Stort tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp, skriv en kommentar och se till så du prenumererar på kanalen. Om du inte redan gör det, givetvis, så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång, jag som är pappan.